Säter, en plats känd för sin fantastiskt vackra trolska natur. Men också ett ställe där rättspsykiatriska kliniken har legat i olika skepnader sedan 20-talet. Hit kommer psykolog Anna Wagen när hon ska börja jobba på sitt nya jobb som KBT-psykolog. Snart dyker upp hälsningar till Anna i anonyma brev. I imman på spegeln i hennes arbetsrum har någon lämnat en varning. Anna blir snabbt varse om klinikens hierarkier, men det hon inte inser är vilka som egentligen styr. Hur långt kan hon egentligen gå i sina efterforskningar om vad som egentligen pågår inne på Säter utan att hon själv råkar illa ut? Och kommer Anna någonsin få reda på sanningen om vad som pågår bakom de stängda dörrarna inne på Säter?